Då kör vi! Då ska jag förenkla det här uttrycket så långt som möjligt. Och då på formelbladet så finns de här räknereglerna. Första och andra kvadreringsregeln och konjugatregeln. Och då ser jag här att här har jag en parentes upphöjt till 2 och den kan jag utveckla med hjälp av första kvadreringsregeln. som hjälper hjälp av den här regeln. Så här får jag då första termen i kvadrat. Så det här blir då x i kvadrat. Sen är det plus eftersom det är ett plustecken det här. Sen tar jag två gånger första termen gånger andra termen. Så två gånger x det blir 2 x. Gånger 5 det blir 10 x. Och sen då den här termen upphöjt till 2. 5 upphöjt till 2. 5 gånger 5, det är 25. Så plus 25. Så det är alltså utveckling med hjälp av första kvadreringsregeln. Och sen tar jag minus 10x. Så minus 10x. Och då ser jag här att jag har plus 10x, minus 10x. Så de här två, de tar ut varandra. Så jag får lika med här och jag får x i kvadrat plus 25. Så där har jag mitt svar.